Den 13 april är det stämma i Österskärs vägförening. Då vill vi att du röstar på vårt förslag om att inrätta en cykelbana och ett övergångsställe på Riddarvägen. De senaste åren har trafiksituationen försämrats markant i vårt radhusområde. Områden runt omkring har förtätats och föryngrats, vilket lett till mer genomfartstrafik. Vårt eget område har också föryngrats och fler barn än tidigare rör sig längs gatan, på väg till dagis, lekplatsen eller hem till varandra. Längs den här genomfartsträckan finns 25 utfarter, 2 korsningar och 3 parkeringsplatser. Det finns gott om risker, men ingenting som uppmärksammar dem. Trottoarerna är smala och skapar inga marginaler mellan trafiken och utfarterna. Med lite målarfärg och några skyltar skulle allt kunna ändras. En cykelbana skulle skapa marginaler mellan utfarterna och trafiken. Och med ett övergångsställe vid gatan till lekplatsen blir det tydligare för både barn och trafik var man passerar gatan. Idag är gatan genom vårt radhusområde bland det bredaste i hela Österskär. Det är dags att ta lite av den bredden och skapa bättre förutsättningar för både gående och cyklande på Riddarvägen genom Kvarnbergets radhusområde. Rösta på vårt förslag på Österskärs vägförenings stämma. Kan du inte komma själv, klicka på länken så tar vi kontakt och arrangerar med en fullmakt.